Hej! Hej! Hey. Jag behöver fixa mitt cykellås. Ja, är det din cykel? Ja. Har du papper på den? Nej, jag fick den av min mamma. Hon dog förra veckan. Hur mycket vill du betala för den? 20. Hur tror du Hanna? 20! 20 kronor, nej 100. 100. 300. Va? 300? Ett lås kostar 80 kronor. Vill du ha den lagad eller inte? Betala 300 Hanna. Annars ringer jag till polisen. Okej, okej. Jag betalar 300. Jag lägger upp den cykeln. Stopp, stopp! Stopp, stopp, stopp! Ta först pengarna. Hejdå. Ja, hejdå. Fast du några kunder än, eller? Ja, hon kvinnan ville ge oss 20 kronor. Vi tvingade henne att betala 100 kronor. Ja. Mm. Fan vad lätt nu att han blev. Ja. Kvinnan ville betala oss 20 kronor. Vi gav henne 300. Jag spelar rollen som cykelkvinnan. Jag spelar rollen som kameraman och chef. Jag spelar rollen som morsan. Jag spelar rollen som morsans assistent.